Anton Bjursom driver Stockholms restaurangen Gastrologik tillsammans med Jakob Holmström låter tagen när DN når honom i Århus, just efter att han klivit ner från scenen där han hyllats av Nordens kockelit. Det här betyder allt. Jag är superstolt, jublar han. Så sent som i fredags hade han och kollegan Jakob Holmström inte tänkt åka ner till prisutdelningen, men sent på kvällen hörde organisationen från Guide Michelin av sig och bad att de skulle komma. Och då frågar man ju inte varför. Så idag tog vi lång lunch och satt och ältade. Men vi vågade inte ta ut något i förskott. Vi hade hört talas om att det skulle delas ut nya priser och tänkte att det kanske var det gällde. Men sedan, under prisutdelningen, när jag såg att vi inte var med bland de ens kärniga krogarna, började jag hoppas. Och drömmen slog in, som enda svenska restaurang fick Gastrologik en ny stjärna i år. Alla andra svenska stjärnkrogar låg antingen kvar på samma antal eller förlorade en stjärna. Det här var såklart vad vi hoppades och ville. Vi visste att vi hade blivit testade många gånger i år, så då fanns det ju en möjlighet. De två stjärnorna ser Anton Bjur som en bekräftelse på allt det de har kämpat för, dels han och Jakob, men också arbetslaget på restaurangen. Det känns bara så fantastiskt, även om vi i första hand jobbar för att göra det vi tror på, inte för att få stjärnor, så blir det en sån bonus för alla som jobbar och sliter för vår sak. Vi gör ju det här tillsammans. Glädjen när han stod på scenen tillsammans med Jakob Holmström gick inte att ta miste på. De har arbetat tillsammans i många år. Och öppnade 2011 den lilla restaurangen på Artillerigatan, vars motto är på producenternas villkor. Utmärkelser och priser regnade snabbt över duon. Som bland annat belönats med DNs grovpris Gulddraken. Redan 2013 fick de sin första stjärna i Guide Michelin. Jag var så stolt över att få stå där med Jakob på scenen. Jag tror inte så många har det vi har, säger Anton. Hur kommer det här att påverka er på restaurangen? Imorgon ser vi fram emot att få träffa vår personal, sedan ska vi försöka hitta tid att fira tillsammans. Men det blir inte en ny restaurang på något sätt. Vi får det här för det vi har gjort, och tydligen så funkar det. Kommer du gå att få bord hos er nu? Innan vi åkte ner fanns det några lediga bord på tisdagskvällen.